Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är två Quattro-tull, tre GR-Torpy och favoriten fyra Gideon Boko som öppnar bäst. Längre ut finns också nummer fem Wonderboy. Invändigt ett Beach Mountain G mellan hästar 10 och Elof Palema. Två Quattro-tull, fyra Gideon Boko. Före ett Beach Mountain G och nummer tre GR-Torpy. I rygg där nummer 10 Elof Palema som i sin rygg har nummer fem Wonderboy. Leder gör två Quattro-tull med favoriten fyra Gideon Boko som första häst i andra spår. Första 500 meterna är en 10. Två Quattro-tull, fyra Gideon Boko före ett Beach Mountain G och tre GR Torpy vid tredje spår 8 Perfect Model. Tredje par invändigt. Finns sex Kokos Fury. Invändigt är nummer 10 Elof Palema, i rygg där 5 Wonderboy, lägger ner invändigt 11 Maniac Face. Sedan också nummer 7 Candide Castella och avslutande 9 Star och Jersey Side. Samtidigt som man strax är framme vid första varvet. Det öppnas efter en 13, det är nummer 2 Quattro-tull, längden före 4 Gideon Boko. Där bakom nummer 1 Beach Mountain G. Hästarna in i slutsvängen, 2 Quattro-tull, längden före nummer 4 Gideon Boko. Två Quattro-tull före fyra Gideon Boko. Två Quattro-tull, fyra Gideon Boko framme som tredje häst nummer 10 Elof Palema i spåren försöker 5 Wonderboy och 9 Star och Jersey Side. Men in på upploppet leder nummer 2 Quattro-tull, utmanas av favoriten 4 Gideon Boko. 10 Elof Palema, 5 Wonderboy försöker. Då har nummer 4 Gideon Boko gått fram och kopplat grepp på nummer 2 Quattro-tull och är på väg mot segern. 4 Gideon Boko. Tredje segern till Stall Lugauer ikväll, grattis. Tack ska du ha. Fin kväll. Ja, hästarna var inte duktiga. Och Gideon Boko vinner på en låg 12-tid, det är inte illa. Ja, nej, det är helt underbar häst och den gör nästan aldrig något fel. Han går ut från varje position och ja, det är en krigare som har också tillräckligt mycket talang, så det är en fröjd att jobba med sån häst. Tror du att du hade vunnit loppet ändå, även om du inte hade fått vila i rygg där i några hundra meter? Jag vet inte, så han gick till slutspurt och han faktiskt fint förbi, så kanske han hade vunnit ändå, men jag kunde ge honom mentalt en liten chans i sista svängen och då var jag tacksam över. Nu avslutas ju årets strålande på Jägersro. Hur vill du väldigt kort sammanfatta stallets 2016 annars? Nej, jag tycker så hästen har jobbat jättebra. Vi var med i alla sorts lopp. Vi var ofta i lägre lopp, men ibland också i stora lopp med framme och slåss om striden. Alltså, jag är jättenöjd med året såklart. Och, ja, man ska inte säga för mycket, men det ser väldigt spännande också ut framöver. Så ni får räkna med oss. Härligt. Hur ser det ut med stjärnorna just nu då? Spartan Kronos, Calvin Borrell och de här? Ja, Calvin han är redan igång. Han tränar redan i backe. Spartan han är faktiskt också klar, men vi väntar av 11 januari, då får han igen en tid hos veterinären och kollar vi upp honom. Men alltså, veterinären var jättenöjd med läkningsprocessen och troligtvis kan vi börja i januari med honom. Det är ute i Åbergs, han ska vara i form. Precis. Grattis till trippen. Tack Mats. Conny Lugauer, tredje stallsegern ikväll. Nu fixar han det själv med Gideon Boko.